Hem de annesi yaradı. Det är en gammal kona som jag idag har en HSB-modell. Moderniserad kona också. Fjärde gången. Ska se om jag kan se en liten. Den gamla motorsågen. Sen borde han sin perkorg. Lite tråkig. Ändå fin. Moderniserat sen 2010. Slocknade den där. Nu slocknade den. Näringsgatan 5 F, that's it.